Hold on, we're going home med Drake i morgonpasset till P3. Och nu har vi alltså fått in ingen mindre än morgonens gäst. Någon som håller till för vanlig vardagligen i Uppsala, på Uppsala universitet. Och jobbar som biolog eller genetiker, har jag fått lära mig. Ja, välkomna in i studion, Pontus Skoglund. Pontus, jag vill ha en egen sån där grej. Vad för något? Som ni har. Ja, men du kan göra det som gjorde förut. Lite för mycket då. Men jag sa ju Pontus. Ja, men du kan ju säga Pontus och sen pa. Det gjorde du förra gången. Alltså, det finns olika porrlåten. Ska vi göra det? Tror du, hatar du den? Ja. Den påminner om den där låten, den där filmen. Vad heter den? Nightwalkers, Sleepwalkers. Sleepwalkers, Stephen King. All right. I alla fall, hej Pontus. Ja, då släpper vi den. Pontus, vi ska ju prata idag om hur vi har befolkat jorden. Hur vi har hamnat över hela jordklotet. Och ska vi ta det från början. Vart började människans ursprung? Mother Africa. Ja, man skulle kunna säga att det började egentligen, alltså när livet uppstod på jorden för typ miljarder år sedan. Men precis, om man spolar fram bandet lite så kan man säga i Afrika för typ 2 miljoner år sedan så uppstod det man kallar släktet Homo då. Typ så här upprättgående. Ska vi fnissa klimater. Klart åt det nu? Nej, det var ingen som började fnissa. Nej, det var bara jag. Och de började då sprida sig ut över världen lite senare och gav upphov till då bland annat sådana här som man kallar neandertalare och sånt. Men det var inte de grupperna som gav upphov till det mesta av de människor som finns idag. Utan istället så var det typ kanske en liten grupp eller ett par grupper just i Afrika för typ 200 000 år sedan som spred sig ut över Afrika, över andra delar av världen. Hur vet man det här? Man kan säga att till exempel det finns DNA från neandertalare som man har kunnat jämföra med DNA från alla människor som lever idag. Och då kan man säga att alla människor som lever idag från södra Afrika till Australien till Nordamerika, Sydamerika liksom har ett gemensamt ursprung som skiljer sig från neandertalare. Och det är det här som du är specialiserad på, att kunna se hur folk har vandrat genom att titta på deras gener. Ja, precis. Du vet, ja. Istället för att man tidigare har gjort så att man har... Det finns många olika saker för att kolla på det här. Typ liksom förhistorien där det inte finns någon skriven historia så långt tillbaka i tiden. Till exempel om man ska kolla väldigt långt tillbaka i tiden kan man använda sig av paleontologi, studera benen, typ hur de ser ut. Man kan använda sig av arkeologi, redskap och verktyg som människorna producerar. Man kan också använda hur språksutbredning. Men det var ju det som är, förlåt Kodjo, men det är väl det som är bra med att du nu jobbar med DNA. Det är att det blir mycket mer specifikt och man kan få reda på, för förut så om man tittade bara på ben, då kunde en person bli exempel för en hel kontinent, eller hur? Ja, precis. Och det så blir det ju inte nu när man tittar på DNA som du gör. Nej, precis, för i DNA så finns det liksom miljoner olika genetiska variationer som typ som varierar till olika hög grad mellan olika människor och människogrupper över världen. Man kan säga till exempel, viktigt att säga typ att i DNA det finns inte till exempel ingen som har hittat en enda variation som typ alla i en säg, grupp människor har men en annan grupp inte har. Utan istället är det liksom små liksom, skillnader i hur vanliga olika varianter är som man kan använda. Och just även om det är små skillnader så finns det miljoner olika sådana platser som man kan titta på. Men jag bara tänker det, när man pratar om olika raser inom människan. Kan man göra det ändå med tanke på det, alltså det finns de här variablerna som finns? Nej, alltså sådana kategorier faller liksom samman. Det är liksom ganska uppenbart för de flesta tror jag att om man tänker efter. Säg inte det, Pontus. Nej. Att det är liksom inga skarpt åtskilda begränsade kategorier av människor. Nej. Det är små, små skillnader. Ja, även om det inte vore små skillnader så är det ju inte så att jag menar, alla människor kan få barn med varandra och så vidare. Ja. Så även om det vore större skillnader. Så... Vi ska prata mer om det och Kodjo har ju en grej där som vi har avbrutit 2 gånger. Förlåt Kodjo. Ja. Det är för det. Du vill ju säga någonting. Och så efter den här låten. Tänk dig efter den här låten. Redo att dö med Daniel Adams-Ray, morgonpasset till P3. Vi sitter och pratar om hur jorden har blivit befolkad. Hur vandringarna har gått till ska vi prata om.
Och det började alltså i... Vi har med oss Pontus Skoglund som är biolog från Uppsala universitet. Och vi började i, som Kodjo sa, Mother Africa. Till oss alla. Till oss alla? Mm. Ja. Och, men hur gick det sen då? Går det att beskriva liksom hur folkvandringarna har gått till från A till Ö? Ja, från A till Ö så där, eller liksom A till B till C är lite svårt. Mm. Men man kan i alla fall... Ja, rekonstruerar ganska bra. Det är någonting som faktiskt börjar, detaljerna börjar klarna mycket bättre. Just framförallt tack vare att vi nu kan få DNA direkt från människor som levde förr i tiden. Mm. Och man liksom kan spåra det både genom rum och tid. Men jag tänker på så här ställen som typ Maldiverna eller Hawaii. Det ligger jättelångt bort ifrån allting. Hur har vi hamnat där? Ja, precis. Som typ Hawaii, det är ganska fantastiskt. Jag tror, jag vet inte exakt, men jag tror människor var där för bara ett fåtal tusen år sedan. Mm. Och det är liksom, som du säger, sjukt långt från alla andra ställen. Ja, då är jävligt lätt att missa. Det är ganska så, det är inte riktigt min expertis, men det är ju så här, typ, hur tänker man om man liksom ger sig iväg med sin båt någonstans där man inte kan se land? Jag drar! Ja. Mm. Men hur, till exempel, om det började i Afrika, börjar man vandra alla samtidigt? Eller började det spridas ungefär samtidigt, den här vandringen? Man... Och vart började man gå var någonstans? Var i Afrika och var, precis. Ja. Alltså, var i Afrika är ingen som vet just nu. För att det går liksom inte... Man vet att det är Afrika i alla fall. Man vet att det är Afrika. Spridningen över jorden sen liksom utgick ju förmodligen från östra Afrika. Det kan man också vara ganska säker. Eller kan också vara så att det var liksom någon slags expansion in i Mellanöstern, Arabien, där folk bodde ett tag. Och sen liksom fortsatte de expandera över resten av jorden. Men det är så svårt för att få... Det finns liksom fossil hittade på olika platser i Afrika, till exempel Etiopien. Men det är svårt att veta om det liksom bara är tur att man har hittat dem där, eller är det för att man bara har missat andra fossil, eller de inte bevaras lika bra på platser där det varit regnskog och sånt där. Men var det inte någon gång de hade hittat någon så här, alltså för det är väl Lucy som man utgår ifrån, heter det inte det? Ja, Lucy är en sån här betydligt äldre som är typ 3 miljoner år gammal. Så hon är lite äldre än de här första moderna människorna som vi oftast pratar om. Men precis, Lucy är en av de första som gick på två ben och exakt. Men, alltså, men har de inte hittat liknande typ i Asien någonstans, har jag för mig? Inte riktigt så gamla. Nej. Precis, men det finns typ nästan 2 miljoner år gamla lämningar utanför utanför Afrika. Men som det ser ut så gav de inte upphov till liksom majoriteten av det som är vi idag. Men till exempel så finns det vissa spår av dem kvar i vårt DNA. Så till exempel ungefär 2% av människor som har liksom härkomst utanför Afrika kommer från neandertalare. Så jag har det, men inte Kodjo? Nej. Skulle jag gissa? Ja, I'm så. All human. Aha, men, okay. Men hur kan man se... Alltså, vi började i Afrika. Och så växte folk upp där och sådär. Varför gick i skolan? Varför började man vandra? Precis. Eller förflytta sig. Var det att det blev för många på ett ställe och de behövde liksom mer resurser och började vandra på det sättet? Eller hur börjar man liksom? Ja. Alltså, det skulle kunna vara att klimat har väldigt viktig, en stor del av det. Så till exempel så på den tiden som de kan ha expanderat ut i Arabien och Mellanöstern, så var det mycket grönare där på den tiden, och även i Sahara. Så det är möjligt att liksom, om det blir plötsligt jättefint klimat och mycket växtlighet, att man liksom följer det, och man kan vara, framförallt kanske att man kan växa i antal som grupp. Men exakt är svårt att veta. Men vart började alltså Arabien och sen så vidare då ut mot Asien? Hur har de här vandringarna sett ut och hur lång tid har de tagit och hur fan hamnade jag här? Eller hur, faktiskt? Framförallt, hur hamnade Hanna här? I Sverige liksom. Det kan ju inte vara så roligt. Det är inte gästvänligt överhuvudtaget. Nej, alltså hur vandringarna, de där riktigt så här gamla vandringarna från de första utbredningen ut från Afrika. Det är lite svårt att veta exakt. Typ, människor dyker upp i Australien väldigt tidigt, typ 40 000 år sedan. Även Europa för 40 000 år sedan. Men de som levde i Europa för 40 000 år sedan, är inte säkert att de har lämnat så jättemycket arv kvar hos människor som lever i Europa idag, eller människor på jorden överhuvudtaget. Men en liten del verkar det som. Okej, varför har de inte gjort det? Vad händer För att det har varit så många... Vad vi ser när vi tittar på de här fossil DNA som vi får från fossil, så
ser vi att det är liksom en så mycket mer dynamisk historia. Så typ grupper, det kan funnits olika grupper som levde på samma tid och grupper som liksom ersatte varandra fast andra lämnade kvar sitt arv. Och det har nog varit en väldigt dynamisk historia från de första invånarna i Europa till istiden, till det första jordbrukets spridning och även bronsåldern och allt det där. Mm. Men alltså hur, ja men, så här, jag är fortfarande lite så här, till exempel Australien går ju inte att se från fastlandet, som då är någon annanstans på Asien. Alltså hur hamnar människan där? Eller liksom har vi bara dykt upp på olika ställen? Eller vet man att liksom vi måste ha gått och sen var då simmat? Ja, det var lite mer land förr i tiden. Mm. Typ det var de här liksom, Indonesien och det var betydligt mer land. Men precis som du säger, man måste ju ha tagit sig även med båt för 40 000 år sedan till Australien. Och det är ganska fascinerande. Ja, men hur hindrades inavel i sånt fall? För det måste ju ändå varit jättestora strömmar väl för att en hel population inte ska bli trearmad och sexbenta och grejer. Ja, nej, precis. Det måste ha varit ganska många människor. Men vad man kan se till exempel är att människor som har härkomst utanför Afrika har mindre genetisk variation. Mm. Och det är ett tecken på just att man är mindre storlekar på grupperna. Mm. Till exempel, så, som ett extremt exempel som de flesta känner till, är typ de svenska vargarna är inte så många, alltså har de väldigt låg genetisk variation. Aha. Mm. Och vad innebär det rent praktiskt? Det innebär väl ingenting rent praktiskt, men det är liksom ett av de sätten som man kan använda för att liksom få till den stora bilden och för att ett av de sätt som man kan bygga på. Det innebär ju rent praktiskt för geparderna, att de inte är så jävla många. Ja, precis. Så det är viktigt. Jag kanske ska säga, det betyder inte nödvändigtvis att det liksom är inavel, så att, att det blir såna här negativa effekter av att man liksom har samma föräldrar som är släkt med varandra. Men det gör att den genetiska versionen i sin helhet blir lite lägre. Mm. Vi kan väl prata mer om just det här det genetiska och skillnaden på hunters and gatherers. Ja. Efter det här. Snap out of it med Arctic Monkeys i morgonpasset i P3. Vi pratar om hur jorden blev befolkad med Pontus Skoglund. Om ni har några frågor till Pontus så skicka gärna in dem till 72250 och så skriver ni P3 mellanslag. Annars så kan man ju också mejla in dem, Kodjo. P3morgonpasset@sr.se. Exakt. Och det kommer vi svara på efter det här. Don't wait med Mapei i morgonpasset till P3. Nu så får vi se om vi har Isabelle med oss lite tidigare än vad det ska vara egentligen. Men det har vi med oss, Isabelle? Ja, det har vi. Sitter du latent där jämt? Ja, alltid. Det är det bästa med dig, Isabelle. Ja, jag vet. Och det finns mycket bästa med dig. Man vet mig. Ja. Men jag känner ju, förra gången så missade vi den där trudelutten för jag bara gick så fort på löpet. Så jag kände att det gick lite skakigt, så jag tror jag behöver den innan jag börjar. Den kommer här. Isabelle, vad gör du ikväll? Man kan liksom inte säga att det är fel toner heller, eftersom det inte är baserat på någonting. Exakt, det är jag som bestämmer det. Ja. Och det bara blir helt fantastiskt varje gång. Och som variation liksom. Fab. Ska du ta upp de här koksbullarna nu igen? Nej, nu ska jag berätta om ett nytt sätt för att undvika hajar i Australien. Och sen om att 2014 kan bli ett bättre år för romer i Rumänien. Men vi ska börja i Japan. Okej. Djupfryst mat med bekämpningsmedel. Ja, det har folk i Japan fått i sig och över 300 människor har blivit sjuka i kräkningar och diarré. Polisen misstänker att bekämpningsmedlet blandats i maten inne i fabriken. Det ska bli bättre för romerna i Rumänien. Det räknar i alla fall regeringen där med, som det här året ska satsa på att förbättra deras villkor. Primorundu. När någon har en mörkare hy så säger människor automatiskt att du är rom, du får ingen utbildning på våra skolor, du kommer att stjäla och vi kommer att ignorera dig, berättar Mihaila. De flesta i hennes by är romer, men de vill inte alls prata om det. Det är för känsligt med tanke på diskrimineringen i Rumänien och hur man i andra europeiska länder talar om romer. Organisationer för romer här anser att det gått för trögt med politikernas åtgärder efter EU-inträdet. Också EU-kommissionen har satt press. Codrin Scotaru, vice arbetsmarknadsminister i Rumänien med ansvar för sociala frågor, säger att det tidigare inte var viktigt för politikerna att bekämpa fattigdomen, men att det nu är det. I can tell you right now, poverty elevation is a priority. Det är en av de högsta prioriteringarna på det sociala området enligt ministern. Det kan vara att ta tillvara på människors talanger som hantverk och få andra europeiska länder intresserade,
säger vice arbetsmarknadsministern. In 2014 would be a very important year for the Roma social inclusion policies. Reporter Beatrice Jansson. En undersökning som Ungdomsstyrelsen gjort visar att runt 1,5% av alla killar i trean på gymnasiet någon gång har sålt sex. En av dem som sålde sex till andra män är Niklas. De här männen som köpte sex av mig, de var ju de enda vuxna personerna som typ såg mig. Eller tyckte att jag var bra på någonting och berömde mig. Det är Verkligheten i P3 som har pratat med Niklas och du hör mer av honom ikväll klockan 6 eller på vår sajt redan nu. Nu ska det bli säkrare att surfa i Australien, för nu finns även hajar utanför kusten kopplade till ett Twitterkonto. Det är forskare från australiensiska myndigheter som har fäst akustiska sändare på hittills 338 hajar för att få en bättre bild av hur hajarna rör sig. Varje hajsändare skickar en unik signal som tas emot av mottagare som har förankrats i havsbotten utmed kusten. Och när en haj kommer i närheten av en mottagare så skickas en signal via satellit ut på Twitter. Twittermeddelandet talar om hur stor hajen är, vilken art den tillhör och ungefär var den befinner sig. Det sa Vetenskapsradions Gustav Klarin. Amerikanerna köper allt färre skivor. Justin Timberlakes comeback-skiva The 2020 Experience blev årets mest sålda album i USA, men plattan såldes bara i 2,4 miljoner exemplar. Det är den lägsta siffran för en skiva som toppat årslistan i modern tid, det skriver New York Times. Sport nu och Radiosportens Janne Rindstig har koll på nattens NHL-resultat. Henrik Lundqvist stod hela matchen för New York Rangers och han gjorde det bra. Han tog 36 av 39 skott, men det blev ändå förlust med 3-4 efter straffar. Både Anton Strålman och Carl Hagelin hade mycket istid i Rangers. Där hade också Gabriel Landeskog och Mikael Backlund som stod för varsitt målpass när Calgary vann med 4-3 mot Colorado. Det får avsluta nyhetsuppdateringen. Tack så mycket Isabel, och då kör vi morgonpasset här istället. Morgonpasset i P3.